Ni sjömän, som seglar i drömmar ut i havet. Avhåll er från att längta efter någon älskare människa. Ni skulle riskera att orsaka uppdykandet av en väldigt ensam varelse mitt i vattenöret. Just som detta barn till havet, född till Charolevans tankar. En sjömän som hade förlorat sin 10-årige son när tsunamin